Och så ska jag berätta att en engelsk företagare nu har kommit på hur man gör den perfekta koppen te och hur man ska göra för att få tillgång till den här perfekta koppen när som helst, var som helst, helt utan tepåsar. Teet finns att få i en sprayflaska och det är bara att spraya enligt önskad styrka, hälla på hett vatten och eventuellt mjölk eller vad man nu vill ha. Of course there's an element of convenience with this and not having a soggy tea bag to get rid of at the end of it, but for us it wouldn't have been, for me it wouldn't have been worth it if we couldn't deliver a better cup of tea than an ordinary cup of tea, and that's what we're trying to do.